God morgon kompisar, coach Staffan Bergsten här. Det är dag 2 av utmaningen Bronson Breakfast Club. Och idag ska vi köra bröst och armar. Fantastic, eller hur? Och vi kommer köra 4 övningar. Vi kommer köra hantel flies, hantel press, triceps extensions och biceps curls. Och twisten på det här är att du ska köra 100 repetitioner per övning, uppdelat på ungefär 10 eller 15 repetitioner per set. Så vi kommer börja med en hantel flies och sen kommer gå till hantel press, biceps curl och triceps extensions. Så väljer du att göra 10 stycken på varje, du kommer först köra 10 stycken hantel flies, sen direkt 10 stycken hantel pressar, upp 10 stycken biceps curls, ner 10 stycken triceps extensions och sen tillbaka igen. Så nyckeln är 100 repetitioner per övning, 10 eller 15 stycken per set som du håller kontinuerligt. Och du får inte släppa hantlarna på hela passet. Du får vila en sekund, men försök undvika, men du får inte släppa hantlarna. Det låter en bra utmaning, eller hur? Så ett riktigt bra tryck i kroppen nu. Inte för tunga vikter, inte för lätta heller, men absolut inte för tunga vikter. Du kommer helt fallera snabbt. Och försök att hålla i vikten hela tiden, så jag har tempo. Det kommer bli jäkla tryck i armar och bröstmuskler. Det går fort, det är effektivt och du kommer känna det som en efteråt. Så perfekt för lite arm- och bröststyrka. Jag ska ner nu, så ses vi där nere. Ciao! We'll be right back.